Jag heter Eskil Erlandsson och är riksdagsledamot ifrån Kronobergs län. Jag kandiderar för en ny period i riksdagen. Jag gör det därför att jag vill bygga vidare på ett bra samhälle. Vi behöver utveckla vårt samhälle också i fortsättningen, speciellt den svenska landsbygden. Och det gör vi ju genom att skapa företag som ger människor jobb. Jobben är grunden för att byn såväl som det lilla och också det större samhället ska fortsätta och utvecklas, och det vill jag. Har ni de här preferenserna så tycker jag ni ska välja mig på den valsedel som det står Centerpartiet på i det kommande valet.